till knäppa svenska pojkar 2. Idag är Tim med oss istället för Kalle, för Kalle är ju i Danmark, och men jag tror han kommer göra en vlogg där, så ni får se hur han har i Danmark. Jag ska bara skicka den till mig så jag kan lägga upp den och så, men han har just nu inget nätverk. Nej, men den kommer upp snart. Jag hoppas det, om han har hunnit det så. Ja. För jag tror han är ganska mycket jag att göra där. Jag tror han sa att han hade hunnit färdigt med den. Ja. Men den hoppas vi kommer upp snart. Ja. Men nu är det en ny vlogg, eller en annan vlogg. Och jag har en sak som jag har tänkt på ganska länge. Innan jag somnat har jag tänkt så här. Ska vi inte göra det? Så i kommentarsfältet får ni gärna skriva vad ni vill bli kallade. Ja, typ till som ankorna. Plastankor. Ja. Plastankor. Eller något sånt. Ja. Till exempel sånt. Det får ni skriva vad ni vill. Ja, ni får skriva vad ni vill. Skriva vad ni vill. Jag menar skriva. Var ska vi gå? Ska vi gå in i The Magic Labyrinth? Labyrinth! Shit. Det är en örn där borta. Nej, det kan inte vara en örn. Nej, vad är det för någonting? Vart var det? Det var en liten fågel. Fygel? Hej Liam. Vad är Vilgot? De hör mig inte, de ser mig inte. Vilgot! Ni blev så rädda, så rädda. Jag kommer inte vid. Jag vågar inte gå ner för så här höga höjder. Så jag får sitta här hela dagen och äta glass. Hjälp, hjälp, och hjälp, jag åker så snabbt. Vad hände? Jag fick ett ryck. Och blev uppäten av en snigel. Jag har en sak att säga, en sak som är jättejobbig som hoppas också ni tycker. Man drömmer att man ramlar, då får man värsta rycket. Det är så jobbigt, man bara... En sak som jag stämmer på. Det luktar inte gott. It tastes that so. Vänta, taste betyder väl smakar? Ja. It's doft asshole. Nej, vad heter det? It's smell. It smell asshole. Yes. Tur att ni alltså har Tim som står bredvid. Ja. Så han visar runt hur man går och så. Ja. Och vi ses sen helt enkelt. Ja. Ja. Tillbaks. Ja. Ja. Och vi har ingen speciell grej vi ska göra. Vi kanske ska gå till ICA, vi kanske inte ska gå till ICA. Vi kanske ska göra. Ska vi kanske gå upp till Liam igen? Vi drar upp till Liam igen, tycker jag. Ja. Ja. Så jag drar upp till Liam och vad ska vi göra på Liam? Ja, vi ska kasta ägg på fem. Eld på fönstret. Ägg. Jag ska bara. Och Tim vill gå till Ica och köpa sin jävla marabouchoklad. Men det ska han inte. Jag ska inte köpa något. Jag ska inte köpa något. Jag ska bara köpa. Vad sa du att du skulle göra? Jag ska köpa en tuggummi. För vad då? En tuggummi. Jag skojar bara. Jag är ingen sån jävel. Oh shit, vad jag var nära att trampa på snigeln. Vadå? Jag kom så här bara... Snigeln vill bära mig. Vilken? Vadå? Du trampar på snigeln! Gud vad vidrigt. Vad elak jag känner mig, fast de är mördarsniglar så de kunde ju mörda mig.
Egentligen, varför inte de mördar sniglar? Tänk så kan de mörda. Då går jag. Alltså det här är alltid små så här fula skitsniglar i den här backen. Ja. Alltså det är helt insane. Det här är snigelbacken. Ja, jag kan det kalla den för snigelbacken. Mm. Och så går du för sakta och kommer upp för det där. Ja. Och så man känner sig seg som en snigel och bara. Mm. När får jag hitta snigelbacken? Ja, det får du. Ja. Och så är det här nästan snigelbacken också, för det är ganska många sniglar där också. Det här är snigelgatan. Mm. Skulle ju kunna heta det faktiskt. Iväg från den här äckliga snigelvägen. Vi tog en liten annan väg för att vi inte skulle springa på dem. Ja. Gick mycket snabbare. Ho, ho, ho. Ja, tomten. Och den här videon. Ett samarbete med Liam och Vilgot. Och bilen. Ja, ett samarbete med Liam och Vilgot. Ja, och så har vi två då. Ja. Och vårt samarbete är för att man ska prenumerera på vår andra kanal som heter Knäppa svenska pojkar. Knäppa svenska pojkar. Om ni inte prenumererar på den, gå in och prenumerera på den nu. För så där har vi humor. Där har vi så här. Där har vi som sagt vloggar. Vloggar, Q&A's kommer det komma i framtiden och så. Ja, det ska vi typ göra. Ja, vi ska, vet du det? Vi har tänkt att lägga upp på Instagram att ni ska skriva frågor. Och ni kan också förstås skriva frågor under i beskrivningen till en Q&A och ja, det kan ni göra. Men vi kan ju skriva våra Instagrams. Ja, vad vi heter på Instagram. Vi kommer skriva det i beskrivningen, så gå ner och titta lite där. Eller annars kan vi skriva där. Jag heter Waffeltoppelia. Ja, och jag heter Viggeking 123. Ja, vi skriver här. Ja. Och jag då? Tim. Och Tim. Ja, han måste också ha lite följare. Han heter Tim Jurkin. Tim Jurkin. Bra att veta. Med mellanrum. Tim mellanslag Jurkin. Ja. Kan vara bra att veta. Har du understreck? Ja. Understreck. Ja. Understreck. Men ni ser det. Ni ser det. Ja, ni ser det. Och ja. Ja, jag också. En Jurkin-knapp. Ja, prenumerera på den. Den heter Right Boy. Right Boy. Så prenumerera gärna på den om ni vill stödja Tim lite också. Ja, han har ganska många prenumeranter på Tim. Jag har 24. Han har 24 prenumeranter. Fast han har haft den väldigt mycket längre än oss. Vi har ju haft en kanal innan. Ja, där vi lyckades. Men den behöver ni inte gå in på. För den nej, vi använder aldrig den. För Liam blev med i kanalen helt plötsligt. Och så hade vi gjort massa videos med mig och Kalle och lite olika personer. Vi kände att den inte blev bra. Nej, så, men vi hade i alla fall 32 prenumeranter på den. Så ja. Men nu börjar vi med vår nya som jag tycker är bättre. Ja, även om vi inte har så många prenumeranter, men jag tycker den här har gått mycket bättre. Ja, jag tycker den här är bättre. Videosarna är mycket bättre. Och så har vi lärt oss hur man redigerar. Ja, så nu är det mycket roligare videos. Tycker vi. Ja, jag för Tim, ja, för han har ju prenumererat på oss ända sedan vi skapade våra kanaler. Typ så samma dag ni skapade den. Ja, för jag ringde, jag och Tim, jag och Kalle då, vi ringde till Tim och sa att vi hade en Youtube-kanal. Ja. Så gick han in och så loggade han in och prenumererade på oss. Så ja. Den här lilla pojken har prenumererat. Men vänta, vi får en ny tillkram, inte du och Wille. Nej, just det, nej. Eller vi har inte börjat göra. Oh, yes. Kanske ska börja göra en kanal. Ja, kanske, vi vet inte. Jag vet inte, det kanske blir för mycket för mig. Ja. Men den här lilla killen har stött oss ända sedan vi skapade Youtube. Ja. Och det är vi jättetacksamma för. Så ja. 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 Och han har ju sett alla våra videos då, så han tycker att vi har förbättrat. Vi är så stolta. Ja. Från topp till tå. Ja, topp till tå. Det är bra. Ni får fan det mycket bättre än mig. Nej. Jo. Du höll ju på att lära dig redigera nästan. Ja. Du kanske ska skaffa en. Fan, I ja. Och så önskar han sig en bra vloggkamera. Ja. GoPro. Jag ska med en kamera och en GoPro. Mm. En vanlig sån här kamera. Ja. Go. Så vi ses uppe på Liams rum helt enkelt. Ja! Vi tänkte avsluta den här första vloggen. Det kommer vara delar för jag och Liam ska sleep over. Ja, sova över. Så det kommer bli en vlogg idag. Den här vloggen som vi har gjort nu då. Ja.
Och så kommer det kanske så kommer det bli en vlogg ikväll och imorgon. Ja, de kommer inte komma ut så direkt efter varandra som tar tid att lägga upp och så måste vi redigera alla och sen. Men det kommer komma upp ganska många på lite tag nu. Ja. Men det är för att vi har så många vi bara känner för det. Ja, och så har det inte kommit någon på länge. Vi sa i förra videon, vi Kalle är i Danmark. Mm. Och det kommer nog komma en när han är där. Ja. Och så Tim är här. Så ja, ni Tim trodde han var borta. Ja, han är där bakom oss. Men han ska inte sova för han kunde inte. Nej. Men vill gå till skott och usigt. Han har krullat det för mycket. Afrikanska jag många jag blandar. Och lilla Tim ska hem. Eller hur? Men vi får se det. Sorry. No. Vi hoppas vi ses någon gång mer. Ja, afrikanska jag många blandar. Om ni undrar var vi får det ifrån så är det från en video som heter Förvirrad afrikan. Sök på den på YouTube och den är skitrolig. Det här är den. Eller hur, Liam? Ja, fast jag suger på att prata så här. Du är bättre på det. Tack. Jag fick en. Jag är afrikanska, jag har många jag blandar. Jag gillar olika, jag gillar kanske köttbullar och pannkaka. Vad åt du igår? Igår åt jag kyckling, potatis och så lite ris. Och så lite ris. Och lite ris. Vi är på väg hem till mig, kanske vi sa innan, jag vet inte. Ja, vi tänkte avsluta den första vloggen här då. Ja, så den ska vi redigera nu och sen ska den, vi lägga upp den. Äckligt. Och sen, ja ni fattar. Ja. Så tack för att ni tittade på den här vloggvideon. Hoppas ni tyckte den var rolig. Glöm inte att prenumerera och ge en tumme upp. Eller en tumme upp, en sån här. Men ja. Så vi ses. Hej då!